För att komma igång med din Philips Hue Kalla behöver du först och främst ett startpaket. Ett sådant ligger på runt 1500 kronor och utbyggnadspaketen ligger på runt 1000. Startpaketet är den första lampan som du använder då för att koppla in strömmen med en tillhörande nätadapter. Och utbyggnadspaketen använder du då för att koppla resterande lampor i serie. Upp till 5 stycken lampor kan du koppla in på upp till 35 meter längd i hela serien då. Så efter du har kopplat in din nätadapter så kan du använda bryggan som du fått i din utbyggnadspaket för att koppla in resterande lampor. Installationen är väldigt, väldigt enkel. För att komma åt bottendelen av lampan så måste du skruva av 3 stycken små skruvar. Det tillkommer nyckel och värt att tänka på att man får vara lite försiktig så att inte plastbiten försvinner när man skruvar av, vilket kan hända väldigt lätt. Det finns 2 sätt att installera lampan. Det ena är om man använder ett spjutfäste och det andra är om man skruvar fast i en trall. Vi kommer titta på det lite längre fram. Viktigt är att tänka på att inte glömma att sätta fast den lilla gummibiten. Träden genom sladden. Att installera spjutfästet är väldigt enkelt. Det kommer en skruv, tillkommer en skruv som man bara enkelt skruvar på för hand. Som visas här. Och sen är det också viktigt att inte glömma att lägga tillbaka de 3 små skruvarna eftersom man är klar med installationen. Bryggan som man får till i utbyggnadspaketet ser lite sig självt. In med strömmen, mittendelen drar till den nuvarande lampan och den andra porten ska till nästa lampa. Det kommer att se sig själv när ni tittar på det. När man sätter fast spjutfästet i marken är det bra om man på förhand använder en skruvmejsel för att göra klart hålet så man slipper pressa så som jag gjorde här. Man kan också köpa till extensionsladdar för lamporna om 5 meter inte räcker. Och sen är det egentligen bara tuta och köra. Efter man har installerat det i appen, vilket sköter sig själv, så fungerar lamporna utan konstigheter. Jag testade både att lägga det i mark och på trall som ni ser här och det slutade med att jag valde trallen för det blev helt enkelt lite snyggare. Installationen är också väldigt enkel där man skruvar fast bottendelen med 3 skruvar direkt in i trallen. Och lamporna gör sitt. De tål vatten som sagt. Tål regn. Vi får testa snö också och se hur det fungerar i snö. Men allt som allt, väldigt fina lampor.